En poäng. Vår förlorare i finalen som har gjort en kanonturnering. Peter Lomander. Och så har vi vinnaren. Och ja, vi trodde väl att han skulle ha en viss chans att vinna detta. Torbjörn Lomander. Ja, tack alla för att ni har varit och tittat. Jag hoppas att ni har varit trevliga.